God morgon. Nu är det söndag, någonting. Alltså jag har ingen så här dagsuppfattning. Men ifall det är söndag, det ska bli fett nice. Att idag, typ kan man officiellt säga att min studentvecka börjar. För klockan 17.00 slutar jag jobbet. Och då kan min studentvecka officiellt börja. Poänget, den börjar inte för 0.00, men jag gör det om 100 år. Så att välkomna, så hjärtligt välkomna. Nej, men nu är vi på jobbet här. Jag måste fixa håret för att jag hann inte göra hemma. Så att jag känner att man kan inte jobba för sådana saker. Eller just nu så har jag ju mössa som täcker allting. Men man kommer bara, halloj, det är jag som är potatisen Fredrik. Men vi ska fixa håret. Sen ska vi jobba lite. Min chef är dock sjuk, så att är helt själv. Så man bara, I don't want this. Men vad ska man göra om 100 år? Gud, alltså jag hade den värsta jobbet jag kunde ha alla. Alltså, den klagade på allt. Och jag bara, innehåller en silikon? Jag bara, nej, det gör det inte. Det står typ en no silikon. Hon bara, innehåller en silikon? Och det var så, schampoflaskan var ful och jobbigt. Och hon bara, var inte nöjd med någonting. Hon bara, men jag har problem med det här. Ja, men du ska lösa det. Vi löser det här. Man bara, vi hänger med rökkurs. Man löser allting. Man bara, jag bara. Och sen kunde schampoflaskans färg var ful. Och det kunde vara allt möjligt. Man bara. Nu har dagens lyckligaste stund kommit. Fredrik Stenberg ska få äta. Så jag sitter här och bara njuter och bara har druckit vatten och bara. Det har inte varit mycket att göra, så vi har sett det är fett mycket mindre än vad vi borde göra, men det är fett varmt ute, det är typ 28 grader ute, så folk vill gå in och handla i butik, man kan ju inte vara strand eller typ sol och vara brun, så att, I don't blame them, men jag var så hungrig, men nu ska jag äta, och jag blir så lycklig. Och då är vi på jakt efter vax, och vi ska se att det kan finnas någonstans. Hår, eller? Men jag tror de här två blir bra, jag vet inte, men vi gör, vi satsar. Om dagens spårar lite så kan jag fortsätta spåras. Jag räknar i kassorna, jag vet inte hur många gånger jag räknar dem. Den ena stämde, prima ballerina. Och sen så kom de till den sista, och den bara typ 700 kronor plus. Kontant, man bara, vadå 700 kronor plus? Och betyder att, alltså, jag vet inte vad som hände, skedde. Man bara, jag räknar om igen. Men det löser sig aldrig, så att ja. Men jag fick ta på min skiv till slut, och hon bara, med Fredrik, lägg ner det. Gör det du ska, jag räknar om det imorgon och löser det, man bara tack. Så, då ska vi köra lite vax här, så vi tar en liten vaxremsa. Sätter den på benet. Varm. Vi måste man gnugga lite för någon anledning. Ta tag i den och njuta! Just a friendly reminder, har du inte åldern inne för att dricka så drick inte. Men jag ska shotta tequila, men får du inte så får du inte. Och så vill jag ta på tvåttan här och va. Jag håller på att fixa mina ögonbryn, du kan inte filma nu. Puss. Vad heter skeppet? Vasa! Hur sjönk den? Botten upp. Innan man går ut måste man lukta lite gott så att man. Men gud vad stor den här citronen var. Vilka större med tuttuvagnet. Den här större, det är inte tuttuvagnet. Jag tänkte att den är lika större med tuttuvagnet. Ja, men det är lite där mamma, you never know. Ja, så den där nippen var ganska satt. Ja, nja. Vi går till Lejongrottan går. Tja, la. Vi går. Detta för jag är din enda vän. Nej, mamma betalar faktiskt många fler för att vara min vän. Jaha. Och därför finns det lite. Ja. Det måste delas jämnt bland alla. Nej men hallå. Du är fortfarande på mig själv. Hur vrider man på den? Du måste vrida på din hand. Ja men om jag vill se så att jag filmar så att jag vloggar er två. Aha. Nu ser jag dig. Men nu ser jag. Va? Du får vej. Men gör så och vänd den mot dig. Tror du de har någon tröja med sig? Så, det var smart Fredrik. Så... Och jag trodde du var den fulla. Lite. Kan du inte dra det där skämtet igen? Vet ni skillnad mellan en mygga och en bög? Myggan slutar slå ifall man... Nej. Myggan slutar suga. Myggan slutar suga ifall man slår det för alla bögor. Bögor. Jag sitter här med Hanna Babe. Ja, alltså, i början var 25. Jag är så koncentrerad just nu. Jag bara sitter där och hon bara dissar mig. Förlåt, jag har inte missat på skrejer. Jag försöker typ såhär, du vet, fylla hjärnan. Men idag har jag inte lagt en krona. Man fokuserar på en sak. Typ att andas, det går inte. Ja, men så länge man andas så överlever man. Livet är ju ändå att man har fått mat. Alltså liksom... Det är lite gammalt, men jag har ätit äldre mat i mina dagar.
Kom igen. Så jag är helt mast. Jag var fet och jag var lycklig och nu bara har jag hämtat den. Ja. Nej, men så som sagt, alltså mat var livet. Alltså det var verkligen life. Och nu är ni jävlar ska vi packa. Om studentens lyckliga dag. Låt oss få fröjdas i ungdomens år. En klappa hjärtat med friska slag. Ljusande framtid. Nu ska vi ut på upptäcktsfärd. Räkna nu ner. Ska vi ut på upptäcktsfärd. Fan vad vi är bra. Hej Nelly. Lär mig då. Ner, ut med röven, in med röven, ut och kör. And do that squat, motherfucking bitch. Yes, you doing. Handen. Yes, do that. Yes, you slay, bitch. Motherfucking work, bitch. You been there, bitch. Men vi överlever, allting klarar sig. Alltså alla är så jävla vackra. Gud är på er sida, puss. Det är bara för att du är lite så här speciell att ta studenten än. Men det löser sig. Allting blir bra till slut. Jag bara till så, jag sitter här på Puls med Viktor Pojkala typ. Det är lite oklart hur hans efternamn uttalas. Ja, men Pojkala. Liksom, han sitter här. Han är singel, så haffa loss girls. Eller boys, beror på vad han vill ha. Så vi Stasi här. Hon är också uppe. Ja, men same. Och så jävla ful också. Ja, det är Stasi. Åh, ljusande framtid är vår. Man vill inte vara en Victoria på krogen, då hamnar man i papperskorgar. Vi försökte faktiskt bli utkastade om i backen, men det gick inte. Han vill inte kasta ut oss. Har din del på en uppdragslista? Ja, han vill inte kasta ut oss. Ungdomsstudentens lyckliga dag. Låt oss få fröjdas i ungdomens år. En klappa i hjärtat med friska slag. Åh, ljusande framtid är vår. Ung och jag ligger vaken. Men gud, alltså jag känner... Ja, okej då. Alltså det är så varmt. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Men alltså det är så varmt. Jag vet inte vem som ordhotar mig, men någon ordhotar mig. Va? Det är Grindr. Tinder fast för bögar. Men det var någon som bara, oh my god, jag har följt din blonderingstutorial på YouTube. Man bara, den sög, men tack. Man bara, de bara, jag blev orange. Man bara, ja, den sög ju. Eli, vloggen! Tyvärr så är Norrköpings människor så lejma. Så klockan är tre och folk har redan dra hem. Vad ska man göra om 100 år? Men partiet lever vidare på efter. Vem är Danne? Puss Danne, vi älskar dig. Det här var det värsta. Det regnar. Man bara, why the fuck does it rain? Och så kommer Paul och bara skriker, vi går för fort. Man bara, inte mitt för att du har korta ben. Men vad är det om 100 år? Vi är på väg hem till Sabbe, tror jag. Jag vet inte vad som händer sker. Men så länge jag får mat så blir jag lycklig. Puss och godnatt, syns imorgon.